2515 står det där. Kanske ni ser inte det, men det är 2515. Ehm. Ni ser en graf där. Och ni har äh, 10 upphöjt till x är lika med 2 som a. b är lika med 10 upphöjt till x är lika med 8. Sen c, 10 upphöjt till x är lika med 0,5. Vi skulle räkna lösekvationen a, b och c grafisk. Vi skulle titta först grafiskt. Så so, var är min? Så min A? Sen stort A. När y är lika med 2 betyder den y är lika med 2 så 1, 2. Där är den. Den punkten och vi har 0,1, 0,2, 0,3. Så det skulle vara x är lika med 0,3b eh, 8 Så 5, 6, 7, 8. Och där är vi. Den punkten. Tittar här så har vi 0,9x är lika med 0,9c x är lika med 0,5. Ska vi titta här. Vi ska bara i mitten där, 0,5. I är 0,5. Så det är 1, 2, 3, 4, 5 och 0,5, det måste vara Negativ. Oh, ungefär där då. 0,3, Negativ 0,3. Ungefär, jag är inte säker. Negativ, negativ 0,3, större. där. Eh, och sen vi skulle lösa den med grafräknare. Så vi ska kontrollera om vi har räknat rätt. Då. Oj. Ska vi kolla om. Okej, nu är här min, min räknare då. då. Som ni ser där, jag har skrivit redan. Om man tittar på den, så ser det ut så här. Skulle vi g solv som ni ser här. g solv är f5. Och vi skulle leta efter x, så går ni f6. Vi skulle leta F efter x så f2, x-kalv betyder det. Och vi skulle lägga in värde på y då, värde på y är 2 först. Då har man fått negativ 0,3 en är positiv 0,3 som ni ser här. Så här är positiv 0,3 där. Eh, x där då. Och sen skulle vi gå tillbaka då. Eh, G-solv igen. Och sen F6. Sen x skal igen. Vad har vi då? Skulle jag ha 8? Som ni ser att det är det 0,9. Ser man här att det, det, det ungefär vi fick 0,9. Och sen är det sista g-solv igen. Eh, X-call fortfarande, F2 då. Då har vi 0,5 EI. Ser du att du får negativt där? där? Hoppas att ni ser det. Negativ 0,3. Det är den punkten som man pratar om. Det här är 0,3 som är x där.